Och välkomna tillbaka till kanalen och en ny video på den här kanalen. Den här videon är i samarbete med Dogman Sverige. Och i samband med det så kommer jag att besvara 5 olika frågor som rör hundar och kläder. Samt hundar som ogillar kläder. Och innan jag hoppar in på de här frågorna så tänker jag säga att kika kvar till slutet av videon. För då kommer jag att tävla ut en Airy Vest till någon av er. Jag anser att det finns väldigt många anledningar till varför man faktiskt bör ha kläder på sin hund. Till exempel kan det vara så att hunden fryser. Det kanske är ett regnigt väder så att man liksom vill skydda hundens päls. Men det kan ju också vara så att hunden får väldigt lätt liksom snöbildningar i pälsen. Och då är det väl jättebra att sätta på hunden en overall eller en jacka eller någonting för att då inte hunden ska få massa snö i pälsen. Men det kan ju också vara så att hunden har ont någonstans och man behöver något värmande. Eller att hunden har gjort sig illa och man liksom vill skydda det här området. Och nej, jag skulle faktiskt vilja säga att den hunden som är i behov av kläder, den mår mer dåligt av att inte ha kläder på sig. För är det så att hunden fryser så bör den absolut ha någonting på sig. Ja, jag skulle faktiskt vilja säga att det finns en hel del som vi bör tänka på. Speciellt att tänka på kläder efter väder. Att det inte skaver, att det sitter bra och att det inte läcker in luft. Och är det så att du har en hanhund så tycker jag det är jätteviktigt att se över storleken så att hunden inte kissar på sin jacka eller sin tröja eller vad den än har på sig. Varför en hund inte gillar kläder kan bero på olika saker. Kanske är det så att hunden gillar att vara fri så att säga, att inte ha någonting på sin kropp. Men det kan också vara så att hunden har varit med om någonting som gör att den förknippar kläder till någonting obehagligt. Men det kan faktiskt också även handla om att kläderna som hunden bär inte är rätt storlek för just den hunden som helt enkelt inte gillar kläder. Och då anser jag att det faktiskt finns 2 alternativ. Antingen att gå minirunder så att hunden helt enkelt inte behöver ha kläder på sig. Eller att helt enkelt lära hunden att när jackan eller tröjan eller vad man som sagt vill ha på hunden. När den kommer fram så innebär det att man gör någonting positivt. Och då får du klura ut själv vad det är din hund ser som positivt. Till exempel kan det vara så att varje gång jackan kommer på och ni ska då gå ut på en promenad. Testa med att då kanske leka med hunden, att lägga något litet spår till hunden, att helt enkelt ge den godis eller vad du än behöver göra för att just din hund ska tycka om kläder. För att öka synligheten anser jag att alla dessa starka färger är bra färger. För har vi till exempel dessa svarta färger eller dessa naturtrogna färger så smälter vi in i miljön. Och vi blir inte lika synliga även om det så är på dagen. Men har vi starka färger så kommer vi helt enkelt synas bättre. Så med det sagt så hoppas jag att du gillade den här videon. Och är det så att du vill vara med och tävla om en jacka från Airy Vest i storlek XS25, blå och grön. Så gå in på min Instagram, kommentera bilden varför just du ska vinna. Så kommer jag att dra en vinnare den 31 oktober. Det var det jag hade att säga i den här videon. Jag hoppas att ni gillar den och tusen tack för att ni tittade. Ha det bäst allihopa så syns vi i nästa. Hej då!